en trist affär. Vad ser vi här? En feg och fräck demonstration. Med all respekt, en oförtäckt, naiv och grov provokation. En trist affär. Jag lägger in en skarp protest mot deras polemik. Vi borde tala familjepolitik och helst i någon annan ton. Men det är sant, behärskning och kontroll är allo i detta spel. Vi ångrar djupt ifall ni anser vi gjort fel och hoppas ni gör lika bra. Ni vill så väl med ett förslag att ta det vad av hans skäl. Att brusa lögner och ställa till skattas. Att vara så brutal om han hade sett er attityd. Han hade inget val. I forna dagar, det fanns ett filosofiskt tidsfördriv som en gång var en förebild för dygd och högsta ambition. Som vi nu ser förvandlas till ett slagfält för det kalla kriget. Rätt och riken ockuperat zon. Vilken sann humanist. Grodorna hoppar ur käften. När pappa blev hämtad, kan du förneka att du har hans blod på din hand? Gud, en dröm och ett minne föds i mitt sinne. Och fräck demonstration med all respekt. Har modet jag saknar plötsligt så vaknar mitt chock. Kan ni förstå den vrede och den press jag känner när jag möter dem? Min bitterhet ska du inte tala om. Vem vet vad de kan hitta på? Som skrigskap, vad hjälper det att ständigt diskutera rätt och fel? Vår enda önskan är ett rent och fredsbud som vannstår alla mästerskap. Om ni vill ha strid emellan öst och väst, hur ska vi få tid att kora ut den man som spelar bäst? Jag håller med, och om min dröm blir sann ska du få besked om det var du som blev min överman. I forna dagar, det fanns en filosofisk tid som en gång var en förebild för dygd och högsta ambition. Som vi nu ser förvandlas till ett slag för det kalla krigets retorik. En ockuperad zon.